Ett. Två. Kör. De är iväg. Adriana Sett tar inte oväntat hand om ledningen. Där bakom har vi Scottfire Z. Som tredje följer Snottra Art. Som fjärde där hittar vi fyra Cesar. Vi har också som femte häst nummer 6 Efraim 2 som har startat på 1860. Där finns också nummer 7 Lill Ragnar som startade på 1980 och så avslutar Lills Jonar som har två varv till mål. Med därför med Adriana Sett, Scottfire Z är nu på utsidan och pressar som tredje Snottra Art. Vi har där också som fjärde nummer 4 Cesar. Vi har ledningen nu nummer 2 Scottfire Z. Vi har där bakom Adriana Sett, första häst i andra spår finns nummer 3 Snottra Art som fjärde Cesar. Stor lucka till Efraim 2. Där finns också Lill Ragnar och Lills Jonar. Men där framme har vi med Scottfire Z. Som nu strax har avverkat 500 meter. Stod ju 20 meter tillägg på Adriana Sett. Vi kommer nu upp till passering 500 meter. Då stannar klockan på 2.43 på ledande 2 Scottfire Z. Har nu press på utsidan. 3 Snottra Art som tredje Adriana Sett. Snabbt fram där. 4 Cesar är nu uppe som fjärde. Fortfarande stor lucka till ner till Efraim 2 och nummer 7 Lill Ragnar. Vi har också bra fart på nummer 8 Lills Jonar. När nu de har varvet till mål nummer 2 Scottfire Z och nummer 3 Snottra Art. Där bakom har vi paret 1 Adriana Sett tillsammans med 4 Cesar. Längre ner i ett andra spår finns här nu Efraim 2. Snabbt upp där Lill Ragnar och Lills Jonar. Men nu har ledarparet där framme. De har lite drygt 900 meter till mål med nummer 3 Snottra Art främst. Där bakom Adriana Sett. Scottfire Z ska det vara. Som tredje finns 4 Cesar. Där har vi ett Adriana Sett. Ut på den sista bort den långsidan. Snottra Art har fortfarande en längd till godo till nummer 2 Scottfire Z. 4 Cesar det närmar sig som tredje. Där har vi Adriana Sett galoppkortsådan för Cesar. Nummer 6 Efraim 2 har nu bra fart under fötterna när han också tar steget ut på den sista bort den långsidan. Där har vi 7 Lill Ragnar som strax är i kapp. Nummer 6 Efraim 3. Vi har två. Vi har också nu... Diskvalificerad nummer 4 Cesar Ella Ung. Där bakom också nummer 8 Lills Jonar, men de var väldigt långt fram till ledande 3 Snottra Art och nummer 2 Scottfire Z. Adriana Sett är nu som tredje, då nummer 4 Cesar är diskvalificerad. Vi har Efraim 2, Lill Ragnar, Lills Jonar. Lills Jonar som nu är på väg framåt i banan. Ska han hinna fram när han har bästa farten i detta nu när det återstår 500 meter? 400 meter, det har ledaren nummer 3 Snottra Art. Där bakom Scottfire Z som jagar och försöker att få tag i nummer 3 Snottra Art. Adriana Sett är som tredje, snabbt nu som fjärde nummer 8 Lills Jonar när vi nu har ledaren med 300 meter kvar. Linus Norell tittar sig bakåt. När kommer de snabba hästarna som på dryga tillägg? Men det är långt fram till en bortflyende 3 Snottra Art. Nummer 2 Scottfire Z försöker att ta upp jakten. Upp nu som tredje nummer 8 Lills Jonar. När 200 meter återstår för Linus Norell och Snottra Art. Då galopperar Lills Jonar. Skapar lite andrum för nummer 3 Snottra Art som nu har 120 meter kvar. Det ska inte gå att få tag i nummer 3 Snottra Art som länsar undan där framme. Scottfire Z fortfarande som andra när vi har dem nu med 100 meter kvar. Linus Norell bakom Ann-Kristin Norells och deras egen nummer 3 Snottra Art har några längder ner till andra hästen som är nummer 2 Scottfire Z. Bra avslutning av 8 Lils Jona, men segraren är klar. 3 Snottra Art, Linus Norell.